jag tyckte jag är I love spring tag eller I heart spring tag, och eftersom jag älskar våren så varför inte. Och det är lite frågor då som jag har här på datorn, och det ska bli väldigt roligt att göra den här taggen, så häng med. Första frågan är, vilket är ditt favorit naglack till våren? Jag har två naglack, men det hände en liten olycka. Två av mina naglack gick sönder, så det rann ut naglack över hela alla mina naglack. Så att vissa naglack fick vi slänga och sånt. Så att de är lite förstörda, men ett av dem fick jag igår, så det har inte hunnit bli förstört. Men först det som är förstört, det är så här lila runt, så man ser inte färgen så bra. Men det är i alla fall från OPI, och jag ska försöka göra så att ni ser färgen. Här är den riktiga färgen, men så har det ju kommit massa på. Men den ser ut så här, och den passar jättebra till våren tycker jag. Sen det här som jag har på naglarna nu. Jag har väldigt korta naglar, men jag tycker om det här naglacket jättemycket. Och jag fick det av min bästis Josefin igår, och det är i nummer 28, Grape. Sen så är det vilken färg på läpparna jag gillar mest att ha på våren. Och det är dessa två från The Body Shop. Det är så här läppbalsam, men de har jättemycket färg tycker jag. Ett är så här med jordgubb, och det är väl rosa, så ni ser alltså. Och så luktar de ju jättegott, så att det är väldigt bra. Och sen så har jag lila, lite lila färg, och det luktar också jättegott. Sen så är det att jag ska visa min favorit i vårklänning. Men alltså jag har ingen så här jättebra vårklänning eller så. Så jag ändrar den frågan till vårjacka. Och det här är min favorit vårjacka. Så här ser den ut. Och jag har ingen spegel här nu, så jag vet inte ifall det är fint. Men den gillar jag jättemycket. Och vilken är din favorit vårblomma? Så då tycker jag vitsippa, för att det är verkligen, jag tycker på vår, och jag tycker om vitsippa jättemycket. Favorit halsduk och sån här accessoar som jag fortfarande inte kan uttala. Halsduken eller scarfen är den här. Det är amerikanska flaggan, och den är jättefin och passar jättebra till våren tycker jag. Sen bla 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 bla, ni vet vad, är det den här. Det är en sån här fågel, och jag tycker att den är påminner om våren, och den är jättefin. Vilken vårtrend är du mest glad över? Eller ja, det kan vara någon smink eller mode eller sådär. Jag är väldigt spänd för att få se de nya vårkläderna eller vårkollektionerna. Typ så här, med nya tröjor och shorts och sånt där. Favorit ljus till våren, det är det här. Det luktar så här blommor och jättevårigt. Favorit parfym eller ja, lukt till våren, det är den här, och som ni ser jag väldigt mycket inne på rosor. Men den luktar så här verkligen jätteunderbart, och jag har inte riktigt någon så här speciell vårparfym, men jag tyckte att den här passade bäst. Hur är våren där du är? Jag kan visa. Nästan all snö är borta. I vissa dagar, eller på dagen, nu är det så här kväll. Men vissa dagar så är det ganska så soligt, men det är väldigt, väldigt kallt ut i alla fall. Vad är din favoritsak med våren? Det är att man vet att sommaren kommer, och absolut att jag fyller år på våren. Jag älskar att fylla år, och det är ju jättekul. Har du några planer inför påsklovet? Nej, jag ska väl mest vara med kompisar. Jag ska nog kanske åka till IKEA och köpa något i mitt rum och liksom bara njuta av att inte in någon skola. Men det var då denna taggen, och hoppas att ni tyckte om det. Så ses vi i nästa video. Hejdå!